Pålsson. Jajamän. Sitter här på Stråker. Vi har haft två stycken challenge-tävlingar här i Sverige i rad. Hur tycker du att din säsongstart har varit? Men det där var lite blandade intryck. Spelet har trendat åt rätt håll. Slagit mycket bra slag och liksom känt att det är på gång efter en ganska tung försäsong. Men inte fått ut resultaten helt enkelt. Varit lite frustrerad på banan och inte tagit vara på de möjligheterna som har getts helt enkelt. Om man backar banden lite grann, hur ser det ut? Vart startade du din golfkarriär? Startade på Lidingö golfklubb. Kom igång egentligen, jag spelade mycket hockey men fick hjärnskakning under en säsong. Kunde inte hålla på med varken hockey eller något annat. Så det var, kom in på golfen via den vägen och sen så bodde jag väldigt nära klubben. Så att, vi hade ett stort gäng som lirade och det var väl egentligen 50-50 hockeygolf ganska länge till någon gång nian. Och då började jag komma med i landslaget och valde att åka till Riksidrottsgymnasiet. Och sen dess har jag varit fullt på helt enkelt. Hur mycket tycker du hockeyn har hjälpt dig i själva golfspelet? Men det är väl det fysiska egentligen. Att man har fått mycket kraft och slaglängd. Och till viss del både hockeyn men mycket andra sporter också. Att man liksom gillar att träna och gillar att sträva efter någonting. Tror jag att det har hjälpt mycket. Ser du golfaren som en idrottsman eller idrottskvinna? Absolut. Med tanke på hur mycket tid vi lägger ner och liksom att golfen är det är större delen av livet så ser det verkligen som en idrott. Om man kollar då, du var ju duktig amatör som sagt var, tagit steget över till proffsdelen. Hur ser du på den utmaningen? Ja, men tufft, verkligen. Alltså man går ju i sin amatörbubbla lite grann och tänker att det här är konkurrensen i världen och att man är duktig och liksom koll på läget. Men få sig en liten käftsmäll ändå när man kliver in i proffslivet. Och jag var inte tillräckligt bra amatör att få åka, alltså få starta på någon högre tour. Utan fick ändå starta på liksom Nordic League-vägen och insåg att många är riktigt duktiga. Och sen så i kombo med att liksom lösa det ekonomiska och få ihop allting är ju tuffare än jag trodde. Men nu när man, det här är mitt tredje år, så börjar man liksom ändå känna att man kan lägga allt fokus på spelet och bli bättre och inte bara ha massa bollar i luften hela tiden. Nu säger fokus på spelet, vad är det speciellt som du känner att du behöver utveckla mer för att ta nästa steg? Det har varit länge puttningen. Spelet tid till green har varit bra med flera år och liksom varit tillräckligt bra för nästa nivå. Men haft det svårt med puttningen och kört lite olika tekniker och letat, men har väl börjat hitta rätt nu och jobbar hårt på det. Så jag skulle säga att det största nu är egentligen det mentala som jag har lite grann lagt åt sidan länge och inte tagit på allvar. Men just nu så är det verkligen det jag vill ta tag i för att ta nästa steg. Låt som att du har ändå fått en bra plan här och liksom indik vad du behöver göra för att ta de här stegen. Känner du att du har hittat rätt liksom i din miljö, din träningsmiljö, det här teamet som vi har här idag med de andra tre spelarna? Hur tycker du det är att vara i team? Men det är toppen, alltså verkligen. Det är lite känslan tillbaks till amatör- och landslagstiden. Vi har fortsatt att vara med i liksom proffssatsningen i landslaget. Så där har man ju sitt lilla team och sen så även när man är iväg på tävlingar att få dels hänga med de här killarna och även några andra som man har varit med som man hängt med sen tidig ålder. Men att ha den lilla teamkänslan och driva varandra och leta lösningar ihop är någonting som hjälper mig och driver mig. Så det är en stor fördel verkligen. Och sen det här indoor-teamet är något som har hjälpt oss alla ekonomiskt att kunna kanske ta en extra funderare över men vad är det jag behöver och vad är det som skulle hjälpa mig om jag då får de lite bättre ekonomiska förutsättningarna eller men att ta ansvar för hur ska jag bli bättre och fundera på det på allvar. Om man tittar då, den här satsningen vi har gjort med indoor team. Du är uppvuxen på Lidingö. Första hallen var ju just på Lidingö. Hur skönt har det varit att kunna gå in där och ändå få de här korrekta värdena med trackman och allting? Ja, men det har varit toppen. Alltså, att få feedback på allt man gör är ju någonting som ändå har varit
tufft under vintrarna. Både, alltså även när man var på riksidrottsgymnasiet och hela vägen, att det blir en så stor flytt från att du står inomhus och slår in i en duk eller någonting och du egentligen bara har kamera att jobba med och du behöver ha en tränare på plats för att få någon typ av feedback förutom känsla. Och att nu kunna stå och få kunna jobba på längder och liksom skruvar och egentligen spela banorna också. Även om du inte får liksom vinden inomhus så kan du verkligen få spela spelet, vilket gör att man kommer ut lite mer förberedd. Och sen så, eftersom jag känner de som har varit med och startat indoor, så har ju det har varit en trygg punkt att få bolla lite mer och hjälp på riktigt. Om man tittar på din idrottsbakgrund, du sa att du hållit på mycket med idrott, hockey. Vem var din hockeyidol? Jag var inte så pass insatt i hockeyn på högre nivå att jag liksom kollade mycket matcher och sådär. Jag satt och kollade mycket klipp på YouTube, men och liksom det var klassiska Peter Forsberg, Mats Sundin och Joe Sakic kommer jag kolla en del på ibland. Men fastnade väl inte riktigt för någon idol så där, utan det var mer att jag älskade idrotten och ägnade min tid åt det. Golfen då? Som sagt, var du uppvuxen på Lidingö? Är det någon i närmiljön du har sett upp till och liksom försöker ta efter, eller har du gått din egen väg? Ja, men där har jag gått min egen väg för det mesta. Daniela Holmqvist visste jag sedan tidigt var väldigt duktig och kommer från Lidingö och sådär, men hon var aldrig riktigt en del av någonting jag fick ta del av. Hon var lite äldre än mig i den månaden att hon liksom inte riktigt var kvar på klubben när jag startade och satsade på riktigt. Så där har jag fått gå min egna väg. Rakt av, jag har inte riktigt haft några som har tidigt varit duktiga eller som jag har kunnat se upp till, utan jag har alltid varit den på klubben som är den som driver träningen och får var själv någon slags förebild där. Utan det är snarare att jag fått hämta förebilder från landslaget. Kinnut var tidigt en liksom idol som man fick vara med och se, och sen så även när folk spelade bra där så åkte mycket med Marcus Svensson som spelade väldigt mycket bra amatörgolf, och sen ja, alla hade sina perioder, men att man såg upp till varandra och de man var nära. Så att på Lidingö och få kliva in i bubblan där och väldigt ofta få en lite confidence boost var det egentligen när man kom hem, för att man var där var man stjärnan liksom, och det var alltid positiva hejar upp, och även om man själv kanske inte alltid var supernöjd över resultaten eller att man strävade efter mer, så fick man alltid en klapp på axeln och liksom ja, någon slags bekräftelse på att det går åt rätt håll. Framtid, drömmar, vad, om man tittar på din karriär om 5 år, vad drömmer du om att du ska vara då? Men jag vill vara på huvudtorerna såklart. Har ingen tydlig preferens på Europatoren eller PGA-toren just nu. Utan vill först och främst ta mig dit och vinna. Skaffa mig status och en trygg punkt där, och sen så fortsätta att utveckla spelet. Jag drivs mycket av utveckling och hur bra jag kan bli. Tidigt i min karriär var jag väldigt fokuserad på topp 5 i världen och att hade väl ingen tydlig målbild av hur ska jag bli det, utan det är mer att hoppas jag blir det någon gång. Men har väl nu under framförallt senaste åren lärt mig att fokusera lite på spelet i sig och vad är det i mitt spel som gör att det ska bli topp 5 i världen. Och kanske ägna mig mer åt de typ av målbilderna än resultaten. Hur tror du golfen kommer att se ut om 10-15 år? Kommer det vara Bryson DeChambeau som har drivit den här utvecklingen, eller hur tror du att golfspelaren och golfspelet kommer att se ut? Jag tror verkligen inte det. Jag tror att vi kommer få se nu i 1-2 år folk som går ut och lägger vintrarna på och lär sig slå väldigt långt och ta i mycket. Men jag tror att de flesta inte inser hur talangfull han är och hur bra han är på alla andra delar av spelet. Han är en av de absolut bästa på puttning och liksom riktigt duktig på både mentalt och med hjärnspelet också. Man ser hypen av att han bulkar upp sig och trycker på bollen allt han har, men det är inte det som gör att han är en duktig golfare. Och jag tror att där missar många detaljerna av att hur talangfull han är och hur mycket tid han har lagt på att inte bara skapa fart utan sin teknik och liksom hela grundspelet. Så jag tror att vi kommer få se många som pulkar upp sig och lär sig slå väldigt mycket längre, men att det kommer gå väldigt snett och kosta mycket slag. Så jag tror att det går tillbaka lite till, självklart kommer folk inte börja slå kortare på grund av tekniken om man inte
bandvis någonting. Men vi kommer nog gå tillbaka lite till att ja, men hur skaffar vi kontroll på bollen och hur jobbar vi oss runt en bana på bästa sätt. Det var jag tror. Det ska bli spännande att följa hur du tar runt banan här kommande säsong och framöver. Tack för att du tog dig tid, Felix. Tack själv. Tack.